vad roligt att ni är tillbaka idag igen. Och vilka fantastiskt bra barnmöten vi har haft. Och vad fort det har gått då. För men, vi är de kristna piraterna! Oj vad det är bra! Men vad roligt att ni kunde komma tillbaka här. Men nu, när ni ändå är här, vet ni temat som vi brukar ha? Ja! Det är klart att jag vet temat. Det, om du är Gud, är jag Musse Pig. Nej, Piet. Det var ju, om dalmatiner äter grodor så är de inte grodor längre. Nej, helt fel. Det är ju, om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Ja, precis. Ni kunde ju det nästan i alla fall. Men Mats har vi här. Vad ska vi prata om idag då? Ja, Emil, vi ska prata om Bibeln som är Guds ord idag. Det är ju superbra. Men hörni, vi ber tillsammans först. Och då säger vi så här. Tack Jesus att du är med oss idag. Och vi ber att du ska komma och vara med varenda barn som sitter hemma. Och så är vi tillsammans med dig. Amen. Men hörni, då kör vi! Trygga hos dig. I dina händer så kan vi alltid vara. Och vi kan alltid vila där. Och vi kan alltid komma till dig och säga: pappa, bara kom och krama om mig.
bara vara vad som än händer. Är jag trygg, för du är den enda. Det finns ingen annan. Jesus, jag älskar bara dig. När ingen annan skrämmer mig, det finns en plats jag längtar till. Den platsen är hos dig. För i dina händer får jag bara vara vad som än händer. Är jag trygg, för du är en. Då var det dags att be igen. Och det finns ju så många olika sätt man kan be på. Och jag har en liten finurlig grej här. Och för att göra det här så måste man ha lite Duplo-lego. Det tror jag att de flesta av er har hemma. Så då kan man ta fram det. Och nu ska vi bygga ett tacktorn. Så varje gång man kommer på någonting som man är tacksam för, som man vill tacka Jesus för, så tar man en bit och ställer den. Och sen tar man fler och fler, så bygger man ett jättehögt torn. Och när det sen rasar, då har man tackat för jättemycket. Okej, ska jag börja då? Ja, du börjar. Och så vill jag att ni tänker på massa grejer hemma som ni vill tacka för. Och säga, tack Jesus för min familj, de är så bra. Amen. Ställ den första biten. Mm. Daniel, ska du köra då? Tack Jesus för att jag har mat att äta varje dag. Amen. Amen. Bra. Tack Jesus för att jag får ha kläder på mig varje dag. Amen. Och ska ni komma på massa grejer att be för hemma med, så kan vi sätta bitar. Jättebra, hörde ni det? Ja. Då får vi sätta på några bitar, för det var så många bra grejer. Ja. Och då är det min tur igen då. Ja. Tack Jesus att jag har en säng att sova i. Det tycker jag. Amen. Mm, Ronel? Mm. Jag tar den här. Tack Jesus för att jag har en så bra cykel. Mm. Amen. Tack Jesus för att jag har så fina vänner. Amen. Och så är det er tur där hemma igen då. Kommer ni på massa grejer? Jättebra, vi bygger på några bitar här då. Nu börjar det bli ett rejält torn här tycker jag. Ja. Håller du balansen fortfarande? Nu är det min tur då. Tack Jesus att vi har ett hus hemma där jag kan bo. Amen. Och nu börjar vingla lite. Daniel? Ja, okej. Okay. Går det en... Ja, kör några till. Tack Jesus för min mysiga hund som jag har. Mm. Amen. Och
Tack Jesus för att vi får fira EK tillsammans. Ja! Ja! Och jag vill tacka Jesus för alla barnmöten som vi kan gå på. Nu börjar det, va? Då säger vi tillsammans. Amen! Och är det saker som du vill att vi ska be för där hemma så kan du skicka in det. Du kan skicka till det här telefonnumret som står här eller till den här e-postadressen som står bön@livetsord.se. Vi är de kristna piraterna. Ohoj, vad det är bra. Du är B2. Ja, vad är det? Kommer du ihåg, det gick inte så bra för oss att fiska fisk igår. Nej, just det, det gjorde det ju inte, nej. Men vet du vad? Vi kan fiska idag och se om vi får någonting. Ja, jag är så sugen på fiskpinnar nu. Man kan inte fiska fiskpinnar i havet. Va? Nej. Men ta fram fiskespöt nu. Jag är i P2. P1? Jag är i P2. Vad säger du? Kan du hjälpa mig? Okej. Det var snabb fisk. Det här är ingen fisk. Nej, just det. Men vad är det här? Det ser ut som mjölk. Och mjöl. Men vad är det här för något? Det är ju ägg. Oj. Och socker. Men du, vi får ju inga fiskar. Vi får ingredienser istället. Det är ju precis som fiskedamm hemma. Va? Just det. Kapten fyller år idag. I år fyller hon också år. Oj. Vi kan ju baka en tårta. Ja. Vi går ner till kabyssen. Där finns det en kokbok. Vad är kabyss för något? Köket. Ah! Nu går vi. Åh, hej, åh, ho, åh, hej. Åh, hej, åh, ho, åh, hej. Nu är vi i kabyssen. Ja. Här är kokboken. Vad står det där? Sida 1, tårta. Ingrediens nummer 1. Vänta, spriten måste vara rena. Så, är du redo P2? Aj, jag är P1. Häll i allt mjöl. Mjöl. Häll i allt socker. Yes. Häll i alla ägg. Och all mjölk. Vispa. Och skjuts in i ugnen. Jajamän. Perfekt. Snabb tårta. Expresstårta. Vad glad kapten kommer bli när vi ger den här till henne. Ja, verkligen. Men vem ska ge den till henne? Det är ju jag. Nej. Det är jag. Va? Nej. Nej, det är jag. Nej, det är jag. Nej, det är jag. Nej, förresten, det är du. Är jag? Nej, men inte ska jag. Du kan ta den. Ja, nej, du. Nej, inte ska jag. Nej, va? Var är detta? Ha den nära, kapten. Det är fel tillfälle, P2. Vad har du gjort? Vi tänkte baka en tårta till dig. Det var ju jättegott. Wow, vilken smak. Det smakar ju kapten. Och det klär dig. Jaså, gör det. För smaka. Det var ju riktigt gott. Men så ni har bakat en tårta till mig. Ja. Och utan kokboken hade det blivit helt fel. Men det låter ju precis som Guds ord.
när man läser och följer Guds ord så vet man att allt går rätt. Wow. Men hörni, nu tycker jag vi går och bakar en ny tårta. En tårta som inte hamnar på mitt ansikte såklart. Men i våra magar. Ja, just det. Aj, kapten. Aj, kapten. För vi är de kristna piraterna! Ohoj, vad det är bra! Hej alla barn! Hej hörni! Idag är sista dagen som vi ska dansa tillsammans till den superbra bibelversen Romarbrevet 8:31 där det står att om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Och idag så, vi lovade ju igår att vi skulle spajsa till dansen ännu mer. Så då kommer det vara så här. Om Gud är för oss, vem kan vara emot oss? Om Gud är för oss, vem kan vara emot oss? Om Gud är för oss, vem kan... Jag tror det här var lite för svårt. Men om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Eller hur? Du har förstått det helt rätt. Men du får ändå visa mig hur man gör. Ja, jag visar igen. Och här, ni får freestyla lite. Den här är svår. Men vi testar igen. Om Gud är för oss, vem kan vara emot oss? Om Gud är för oss, vem kan vara emot oss? Om Gud är för oss, vem kan vara emot oss? Om Gud är för oss, vem kan vara emot oss? Wow! Vi har klarat hela Europakonferensens danssession. Så tack för oss. Och kom ihåg, även om vi slutar dansa här, så får ni fortsätta dansa där hemma. Och glöm nu aldrig att om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Exakt. Tack för oss. Och nu lämnar vi över till Judith och Mats. De kommer nog säga riktigt bra saker. Ha en trevlig sommar från oss. Men du Mats, i fredags då pratade vi om att man kan prata med Gud och lära känna honom. Precis, och igår, lördags, så pratade ju Daniel om frälsning. Om den här starten på den här resan med Jesus. Ja, men precis. Men kan inte du berätta hur man gör på fortsättningen av resan då? Ja, men precis. För idag ska vi tala om Bibeln som är Guds ord. Oh, men du, vet du, jag springer och letar efter några biblar. Det låter jättebra. Ja, men gör jättebra. Det. Då kommer du tillbaka sen. Toppen. Hörrni, det är ju sommar nu. Och en av mina favoritsaker på sommaren det är att åka båt. Jag älskar att åka båt. Och jag har lärt mig att när man åker båt, då behöver man ha några olika saker med sig. Ska vi kika på några saker som jag har faktiskt tagit med mig som man behöver ha när man åker båt? Man behöver en kompass. Och så behöver man det här. Det här är ett sjökort. Ska jag veckla ut den här, ska ni få se. Det här är ett sjökort. Vet ni vad ett sjökort är? Sjökort är en karta som man har när man åker båt. Och på sjökortet kan man se vart man ska åka såklart. Och man kan också se hur djupt det är och faktiskt hur grunt det är på olika ställen. Man kan se vart de olika stenarna är. Ibland när man åker båt, då kan faktiskt stenarna vara precis under vattenytan så man inte ser dem. Och faktiskt för ett litet tag sedan, för några veckor sedan när jag var ute och åkte båt, då hade jag faktiskt missat att kolla på det här sjökortet. Då höll jag nästan på att faktiskt åka på grund. Så båten höll på nästan att fastna. Men det gick bra. Men det var lite spännande. Och den här ska vi tala om idag. Bibeln. Bibeln som är Guds ord. Och det här är precis som de här sakerna som man har när man åker båt. Det här är som våran kompass i våra kristna liv. I våran resa med Jesus. Och precis som vi har sjökort när vi åker båt. Så är Bibeln. Det är som ett sjökort för oss i våra kristna liv. Man kan säga att Bibeln är som ett sjökort fast det är faktiskt lite utan båt. Och hur kan det vara det undrar du? Hur kan bara en bok med massa bokstäver, en vanlig bok, vara som ett sjökort och hjälpa oss i vår vandring med Jesus? Det är för att Bibeln, det är inte en vanlig bok. Bibeln är Guds ord. Gud talar genom Bibeln, genom Guds ord. I Bibeln kan vi läsa om vem Gud är. Vi kan läsa om vad Gud säger om dig och mig. Men det är inte bara att vi kan läsa om vad Gud säger till oss. Utan Gud talar till oss i Bibeln. Precis som när man får ett brev, när man öppnar ett brev, man läser ett brev. Precis så är det med Bibeln.
att Gud talar till oss när vi läser den här Bibeln. Och i Bibeln säger Gud till oss att om vi är sjuka, då vill han hela oss. Om vi är rädda eller ledsna, då är det som Jesus när han var i båten med lärjungarna. När de var så rädda, då sa Jesus till lärjungarna, var inte rädda. Och de blev lugna i stormen där. Och när vi känner oss ensamma, då säger Gud i Bibeln att han är med oss alla dagar. Och eftersom Gud är för oss så kan vi lita på Guds ord. Guds ord är sant och vi kan lita på att det som står i Bibeln, det stämmer. Och det finns en bibelberättelse faktiskt som handlar om det här, om att lita på Gud. Så jag tycker att vi kikar på den. Ingen fisk igen. Nu har vi fiskat hela natten. Vi har inte fått någonting. Jo, jag vet, men jag är så trött. Kan inte vi bara dra hem? Nej, jag har varit fiskare hela mitt liv. Ja. Jag vet att vi borde ha fått något nu. Men finns det inte något fiska kvar i havet eller? De kan ju inte tagit slut. Nej. Hallå på er. Vad gör ni? Hur går det? Hej Jesus. Det går inte så bra. Vi har fiskat hela natten och vi har inte fått någonting. Men vad säger du? Men hörni, gör så här. Åk ut igen och lägg ut nätet på andra sidan av båten. Lägg ut nätet på andra sidan. Jesus, jag har varit fiskare hela mitt liv. Jag vet att det inte kommer göra någon skillnad om vi lägger ut dem på andra sidan båten. Men lita på mig. Jag säger er att om ni gör det här så kommer ni att få fisk. Lägg ut nätet på andra sidan. Ja, visst. Okej. Okay. Okej, ett, två, tre. Wow! Shit! Vad tungt det blev! Ja, det är typ överfullt med fisk. Det blev som Jesus sa! Ja. Tänk att det blev som Jesus sa. När lärjungarna gjorde som Jesus sa, då fick de det här miraklet. Tänk så mycket fisk. De fick verkligen dra upp liksom all nätet med all fisk. Det var så tungt så de fick inte upp fiskarna i båten. Och hur vet vi då att det Jesus säger i Bibeln här, hur vet vi att det är sant idag? För det kan man ju fundera. Ja, men den här boken, det är ju en gammal bok, tänker jag. Men det står i Bibeln faktiskt att Gud är densamme igår, idag och för evigt. Och det som han har sagt i den här Bibeln, det han har sagt i Guds ord, det är sant. Och det funkar lika bra idag, precis som lärjungarna på den tiden. Precis som Jesus sa till dem, och det stämde då, så stämmer det för oss också idag. Ska vi tacka Jesus för detta? Tack Jesus för ditt ord. Tack för Bibeln. Tack för allt som du har lovat i Bibeln. Och tack Jesus för att det gäller mig. Tack Jesus för att det gäller alla de som tittar på det här barnmötet. I Jesu namn. Amen. Mats. Ja. Titta vad jag hittade. Nej men oj. En massa bibel. Hjälp mig lite. Eller? Ja. Det finns ju jättemånga olika versioner av biblar. Kolla. Det finns tjocka biblar. Ja. Och det finns biblar med massa bilder i. Kolla. Och det finns enkla biblar för de allra minsta. Och så finns det ännu fler tjocka biblar med bara massa text. Det börjar bli väldigt mycket biblar här. Och det finns smala biblar på andra språk. Och ännu fler barnbiblar finns det. Och sen vet du vad? I telefonen, där finns det en bibelapp också. Hur bra som helst. Visst är det? Hur bra som helst. Hur enkelt som helst att läsa Bibeln då. Och jag tänkte på det som du sa, att Bibeln, det är ju som våran kompass, som vårt sjökort för livet. Så jag tänkte så här, kan inte vi tillsammans med alla ni där hemma göra så att vi försöker att varje dag så läser vi någonting i Bibeln. Det kan vara en liten vers eller kanske ett helt kapitel. Men det viktigaste är bara att vi faktiskt läser någonting. Och så kan man själv välja den som man tycker passar en själv bäst. Blir inte det bra? Det blir toppen. Super! Åh, vilken galet bra Europakonferens och vilka barnmöten vi har haft, hörni! Ja! Och vi har ju firat gudstjänst och prisat Gud och lärt känna honom. Och vi har lärt oss att man kan be att det är så man lär känna Jesus. Och vi har lärt oss
hur man blir frälst. Och? Vi har lärt oss om Bibeln som är Guds ord. Och dessutom så vet vi att... Om Gud är för oss! Vem kan då vara emot oss? Men hörni, nu måste vi avsluta på topp. Så vi tar en låtsång. Frida, nu kör vi!